Tack. Och så kör vi ordentligt nu. Var med från början nu. Direkt. Kom igen. Kom igen, Johan. Det är du som bestämmer det här. Kom igen nu. Kom igen nu. Framför ansiktet med armen. Flip, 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 flip. Flip, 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 flip. Jobba flip. Stanna han precis. Johan. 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 Poäng. Ta poäng. Ta poäng. Igen, bra Johan. Vänd upp på knäna och så slå tillbaka. Upp på knäna. Upp på knäna och slå tillbaka. Poäng Johan. Måste ha poäng, du ligger under nu. Så, den kommer. Sitt upp, upp. Bra. Håll där nu, vänta på dina poäng. Där kom de. Språla, språla, gör det tung. Gör det tung, gör det tung, bra. Skaka loss nu Johan. Nu leder vi, nu tar vi det lugnt. Johan Burman. Var med nu, var med nu. Nu tar vi det lugnt här. Nu tar vi det lugnt. Stäng igen den där. Händerna på insidan, innanför hand, innanför hand, innanför hand. Crossfacen, Bastian. 2 minuter kvar. Stäng igen den där. Fan då. Händerna på insidan, Johan. Där ja, insidan. Ja, flip, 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 flip. Ja, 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 ja. Så sitt upp, sitt upp, tack. Sitt upp, sitt upp, sitt upp, sitt upp, sitt upp. Sitt upp. Vill du ha en jacka eller en tröja?
Okay. Rush out, pass down. Yeah.